Ni är välkomna tillbaka till det här seminariet där vi alltså diskuterar hur näringslivet kan och bör bidra till FN:s hållbarhetsagenda och agenda 2030. Mycket välkomna till er som tittar in nu på live-feeden och ni som sitter kvar där som har suttit hela morgonen. Ni kan vara med på Twitter, hashtaggen är mot 2030, hashtag mot 2030, och den trendar redan har jag hört. Så att, fortsätt att prata på Twitter. Och alldeles strax ska vi prata här i rummet också. Vi har redan bidragit med en hel del goda exempel på hur man som bolag och till och med bransch kan jobba med hållbarhetsagendan för att få riktig effekt. Och vi ska fortsätta i de spåren. Nu ska vi nämligen prata med politiken och med ansvarig minister. Vi ska få höra hur politiken stöttar näringslivets arbete i att nå hållbarhetsmålen och Agenda 2030. Välkommen upp på scenen, finansmarknads- och konsumentminister Per Bolund. Tack så jättemycket och väldigt kul att se så många engagerade som är här idag. Och grattis får jag väl säga att ni är här. Ni har ju fattat att det är de här frågorna som gäller. Det är det här som kommer att avgöra framtiden för planeten, men också för vilka företag som kommer att lyckas och ha framgång på framtidens konkurrensmarknader. Till att börja med vill jag ju säga att regeringen är inte mot 2030, som ni kanske låter på temat här. Vi är för 2030, och det är därför som vi jobbar så engagerat med de här frågorna, för att vi ska komma fram till 2030 och må bra 2030 och därefter också. Så att det är ju ett arbete som vi verkligen har satt igång med på med högsta växeln i, och det tror jag ni kommer att se också när jag presenterar. Det finns ju en del år som sätter sig i historieböckerna ganska snabbt. 69, månlandningen, 89 när muren föll. Jag är övertygad om att 2015 kommer att vara ett sånt där år som kommer att sätta sig i historieböckerna. Då hade vi inte bara en stor FN-konferens utan tre stycken FN-konferenser som ledde fram till, skulle jag säga, en ny värld. Och jag tror man kommer att se tillbaka och säga att där kom en viktig vändpunkt. Där började en ny utveckling i världssamfundets utveckling. Och det var ju dels då Finance for Development-konferensen i Addis Abeba där man just diskuterade hur ska vi finansiera omställningen till en hållbar värld. Det var Sustainable Development Goals-konferensen i New York där man egentligen tog fram kartan. Det vill säga, man kom överens om vad är det vi egentligen ska uppnå för att vi ska kunna säga att vi är ett hållbart samhälle, en hållbar värld år 2030. Och sen var det såklart också Paris-konferensen i december när man kom fram till att nu är det dags att verkligen sätta ner spaden i backen för att minska vår klimatpåverkan. Vi ska komma så långt under 2 graders uppvärmning som det är möjligt med sikte på 1,5 graders uppvärmning. Det är en enormt ambitiös klimatagenda som man satte där. Och det är klart att nu börjar också världens länder att leverera efter de här överenskommelserna. Nu börjar politiken att sätta in. Vi kommer med nya åtgärder konsekvent. Från Sveriges sida så har vi ambitionen att ligga först och vara de mest pådrivande. Men vi ser att i land efter land så kommer nu en betydligt högre aktivitetsgrad när det gäller både klimatfrågor, miljöfrågor men också hållbarhetsfrågor i allmänhet, mänskliga rättigheter och annat. Och det är såklart en otroligt rolig tid att vara i politiken och kunna vara en del av den här utvecklingen. Sen är det ju inte utan att det ibland blir en del bakslag också. Det är såklart en del oroande utveckling i världen som vi ser. Vi från svenska regeringen har vi inte direkt slagit frivolter av lycka över utvecklingen i USA och de beslut som har tagits där. Men vi ser ju också att när man då ser att det blir en utveckling som kanske i våra ögon på en hel del sätt går ut fel håll, så får ju vi ännu större anledning att jobba ännu hårdare. Att verkligen på allvar visa att det finns en motpol kring den här protektionismen, viljan att isolera sig. Det finns en kraft som verkar för att istället tvärtom samarbeta ännu mer på internationell nivå. Att verkligen samverka och försöka gemensamt lösa de problem som på så många sätt är gemensamma utmaningar som vi måste lösa gemensamt. Och vi är ju övertygade om att det är just genom att samverka, genom att utbyta erfarenheter, genom att hjälpa varandra som vi har en möjlighet att nå fram till att nå de här målen, och att det är också det som är det bästa, även om man ser det ur en egoistisk synvinkel och bara ser land för land. Så att regeringens ambition är ju när det gäller de här frågorna såklart internationell från allra första början. Men vi inser också att vi måste göra ett stort och viktigt arbete nationellt på hemmaplan. Vi har ju jobbat länge med hållbarhetsfrågor, inte minst på miljösidan. Ibland har vi en tendens att slå oss själva för bröstet och berömma oss över att vi har kommit långt. Det tycker jag i och för sig att vi har rätt att göra.
Vi ska vara glada över det som vi har åstadkommit. Men det gör ju inte att vi inte måste se att vi har rejäla utmaningar framåt också. Att det är långt ifrån dags att sätta oss ner och rulla tummarna och tycka att vi har på något sätt kommit fram. Utan det är, jag skulle säga att det stora arbetet har vi framför oss. Och det vi har gjort hittills är en god inledning, men det är verkligen bara startsträckan. Nu börjar det riktiga loppet. Från regeringens sida så har vi ju satt igång med Agenda 2030 och sagt att vi ska verkligen vara en av de som leder genomförandet och visar också på att det här är någonting som stärker våra samhällen, som gör att vi får en bättre utveckling både när det gäller sociala frågor och när det gäller också ekonomiska frågor. Det här inte är ett val vi måste göra mellan att se till så att alla kommer med, att vi får en socialt positiv utveckling och att ha en ekonomisk utveckling. Det går alldeles utmärkt att kombinera de två med varandra. Vi har utsett en delegation för Agenda 2030 som ska jobba på regeringens uppdrag. De sitter nu och arbetar intensivt med att ta fram en handlingsplan. Det vill säga identifiera vilka områden är det man behöver lägga ner extra krut på. Jobba extra intensivt med i Sverige. Det är klart att alla länder ska jobba med alla de 17 hållbarhetsmålen. De är integrerade, de hänger ihop, sociala och de miljömässiga frågorna. Men självklart så är det också så att i olika länder, beroende på vad man har för utmaningar, så behöver man också fokusera lite extra. Så det ska bli väldigt spännande att ta del av deras handlingsplan. Vi har ju också bett i storleksordningen 90 myndigheter i Sverige att komma med förslag på, dels redovisa vad de har gjort, hur de har arbetat, men komma också med förslag på hur kan de arbeta mer integrerat med Agenda 2030-målen. Hur kan de arbeta specifikt mot de målen som de är särskilt kopplade till i sin verksamhet, men också ge förslag på vad som behöver göras. Så det är ett viktigt inspel till den här delegationen och den handlingsplan som de nu kommer att arbeta med. Och det som är väldigt, väldigt tydligt när det gäller Agenda 2030 och möjligheten att nå fram där, det är ju att självklart är det en agenda för alla länder. Det är inte bara de fattiga delarna av världen som ska göra sitt arbete, utan det här gäller i allra högsta grad oss också. Vi har en enormt viktig hemläxa att göra. Men det är ju också helt uppenbart att det här inte är en fråga bara för politiken, för riksdag och regering. Utan ska vi ha någon som helst möjlighet att nå fram, då krävs det en samverkan brett i samhället med forskning, utbildning såklart, med civilsamhället, organisationer, med inte minst näringslivet som ju har en fruktansvärt viktig roll att fylla när det gäller att uppnå de här målen. Så att det är ju verkligen också vår ambition från regeringens sida att arbeta brett och i samverkan för att vi ska kunna ha en möjlighet att nå fram till de här målen. Och när vi ser så otroligt många positiva initiativ som tas hela tiden, så mycket som pågår som pekar i rätt riktning, så tror vi att man kan komma väldigt, väldigt långt genom att just uppmuntra varandra, stötta, att försöka från politikens håll att riva ner trösklar och att ge möjligheter snarare än att komma med pekpinnar eller i värsta fall boxningshandskar. Utan vi tror ju att det är samverkansmodellen som kommer att leda oss framåt, som kommer att göra störst nytta. Vi har ju satt upp väldigt höga mål från regeringens sida. Vi ska vara ett av världens första fossilfria välfärdssamhällen. Vi har höga målsättningar också i vårt miljömålsarbete. Och nu ser vi också, vilket jag tycker vi ska vara väldigt glada över, att när man nu gör internationella rankingar av länder och hur man arbetar med Agenda 2030, så ligger vi absolut i framkant. Det finns olika sätt att mäta, men alla sätten visar faktiskt på att Sverige ligger först och har kommit längst och har störst möjligheter att faktiskt nå Agenda 2030, att nå hela vägen fram. Och det är såklart något som vi ska vara glada över, men det är också något som ställer krav. Det är en chans som vi helt enkelt inte får sumpa, utan här krävs det att vi verkligen tar tag på de möjligheterna och utnyttjar dem fullt ut för att nå hela vägen fram. Jag tror också att Agenda 2030 ger oss en unik möjlighet att kanske man kan säga revitalisera ekonomin, att hjälpa oss att tänka i nya banor, att hitta de innovativa lösningarna, att försöka och hitta nya vägar för att tillgodose våra behov, att effektivisera vår ekonomi, göra så att den fungerar ännu bättre och att vi agerar smartare inför framtiden än vad vi har gjort historiskt. Och där tror jag också kommer att visa på att det också leder till fantastiska företagsmöjligheter, helt nya sätt att tillgodose kunder med tjänster och att verkligen också hitta bra sätt att utveckla våra företag och göra dem till ännu bättre fungerande, ännu mer effektiva och ännu mer lönsamma, skulle jag säga, också företag i framtiden. Och det vill jag också säga att vi från regeringens sida välkomnar ju verkligen det stora engagemang som vi ser från svenskt näringsliv. Och det ger ju oss fantastiskt goda möjligheter att just göra allt vi kan för att se till så att det finns möjligheter att nå alla de här 17 hållbarhetsmålen i Sverige. Det finns ju flera skäl som jag ser till varför vi ska göra det. Det första är ju att det är ju ganska bra att rädda planeten. Det brukar vara
vara en positiv spin-off från det här arbetet kan man säga. Det gör ju att vi också har möjlighet att faktiskt driva företag även efter 2030 och långt in i framtiden. Det andra är ju att det faktiskt finns starka skäl att jobba med hållbarhetsarbete även om man bara ser till företagets ekonomiska utveckling. Det finns ju nu ganska gedigen forskning som pekar på att de företag som har det bästa hållbarhetsarbetet, som har det mest strukturerade och genomgripande hållbarhetsarbetet, också är de företag som är mest lönsamma, det vill säga leverera bäst avkastning till sina ägare. Sen så är jag övertygad om, och det ser vi också många exempel på, att ska man rekrytera den bästa arbetskraften imorgon, de nya millennials som nu är på väg ut, så måste man visa att man är en del av lösningen. Man kommer ha svårt att rekrytera människor som går till jobbet varje dag och som inte känner att ja, men vi är med the good guys, vi är med de som faktiskt försöker lösa problemen. De företagen tror jag kommer att ha väldigt svårt helt enkelt att rekrytera den arbetskraften som nu kommer ut. Från regeringens sida så är det klart att vi driver på många olika sätt. Vi försöker ju att använda ekonomiska styrmedel för att hela tiden göra det mer lönsamt att arbeta med hållbarhetsfrågor, att minska vår miljöpåverkan till exempel. Men vi jobbar ju också just med olika former av samverkan. Några exempel är att vi har presenterat en skrivelse om hållbart företagande där vi just försöker titta på hur kan vi göra det lättare för företag att agera hållbart. Vi har en handlingsplan som vi har utvecklat när det gäller företag och mänskliga rättigheter för att verkligen peka på att det också är en fråga som inte får glömmas bort. Våra svenska företag jobbar ju på en internationell marknad och det finns utmaningar när det gäller mänskliga rättigheter internationellt. Det finns även i Sverige, så det här är ett område som vi aldrig får sluta att arbeta med. Men det är viktigt att den frågan också finns med fortsatt. Vi jobbar med vår exportstrategi, med den nyindustrialiseringsstrategi som vi har, och även där i de dokumenten så finns det tydliga gröna förtecken och tydliga kopplingar till Agenda 2030. Vi jobbar också med transparensfrågor. Vi tror ju att ökad transparens och ökad information kommer att vara en otroligt viktig nyckel för att vi alla som aktörer ska kunna ha en chans att fatta de kloka besluten. Vi måste veta bättre vilken miljöpåverkan en investeringsbeslut får, hur företag som vi har kontakter med jobbar med mänskliga rättigheter och med social hållbarhet. Här har vi ju nu också fattat beslut om en ny lagstiftning i Sverige där vi ställer krav på att de stora företagen ska hållbarhetsrapportera. Och det kommer ju, som jag ser det, sätta en helt ny baseline för rapportering i Sverige. Det kommer att göra att de som vill vara i framkant måste lyfta sig lite grann i håret också och göra ännu bättre arbete framöver. Men det kommer också göra att vi får en helt ny tillgång till information omkring det som ibland kallas non-financial information, men som jag ju tror kommer att vara i allra högsta grad finansiellt relevant i framtiden. Det är de här frågorna som kommer att avgöra om det finns ekonomiskt underlag för företag på många sätt. Som minister så jobbar ju jag också, och det gör vi ju alla ministrarna i regeringen, riktad mot de sektorer som vi har ett extra ansvar för. För min del så handlar det bland annat om finansbranschen, och där har jag hade bara senaste veckan här ett möte med finansbranschen om Agenda 2030 för att diskutera vilken roll har finansbranschen för att den här agendan ska gå så snabbt framåt som det bara är möjligt, vi ska nå fram. Inte minst som investerare. Och även där märker jag ju ett enormt engagemang och också en enormt stark insikt om att investerar man i företag som inte förstår den nya världen vi är i nu, så tar man enormt stora risker och man riskerar att förlora sina pengar, investerarnas pengar. Det finns ju gott om exempel på företag som har trampat i klaveret och som har straffats ganska kraftigt av marknaden. Om man nu mixtrar med utsläppssiffrorna från sina bilar eller dumpar enorma mängder olja i Mexikanska golfen, så accepterar helt enkelt inte marknaden det längre. Och det är ju såklart ett skäl att se till så att de företag man investerar i har ett gediget hållbarhetsarbete för att undvika den typen av fällor. I kombination med att man också ser att vill man ha lönsamma företag, då är det klokt att investera i dem som just tänker långsiktigt och har ett genomgripande arbete. Vi har ju när det gäller finansbranschen satt ett nytt mål att de ska bidra till en hållbar utveckling. Det är ett mål som de aldrig har haft förut och som nu vägleder våra myndigheter när de har kontakt med finansbranschens aktörer. Vi har också bett Finansinspektionen att gräva ganska djupt i de här frågorna omkring hållbarhetsfrågor kopplat till finansiell stabilitet och till finanssektorns utveckling. De har kommit med intressanta rapporter som verkligen är banbrytande på ett internationellt plan också. Vi jobbar också med överenskommelser och har till exempel med svenska fondbranschen kommit överens om att de har nu enats om en standard för hur man redovisar koldioxidfotavtryck för fonder. Så att när vi som kunder vill ha information så kan vi också jämföra fonder. Den här fonden, ja, den leder till 100 gram koldioxidutsläpp per 100 kronor. Den här leder till 150, ja, men då väljer jag den här istället. Och på det sättet så kan vi också då minska vår klimatrisk i våra investeringar.
Svanen kommer nu att komma med svanenmärkta fonder. Det kommer bli lättare för oss att agera hållbart även på finansmarknaden. Så att vi jobbar ju också såklart, som konsumentminister jobbar jag också med mål 12 som handlar just om hållbar produktion och konsumtion. Och där har vi också lagt fram en ny strategi för hållbar konsumtion som har fått väldigt stort genomslag på internationell nivå och jag övertygar också kommer få stort genomslag nationellt. Till exempel så har vi ju använt nu skatter som ju är ett delmål under mål 12 att vi ska se över skattesystemet för att uppmuntra en hållbar konsumtion. Sänkt skatten på reparationer, både enklare reparationer i butik men också reparationer på hemmaplan för att just uppmuntra mer hållbara konsumtionsmönster. Det här är ju inte slutet på den här utvecklingen utan det här är bara början. Egentligen så var ju då New York-mötet och det arbetet vi har gjort hittills ett startskott. Så jag skulle säga att det är nu det verkliga arbetet börjar. Och det är ju otroligt givande för mig att få en chans att vara en del av det arbetet och också få en chans att vara på den här typen av träffar. Där jag just kan se vilket engagemang som finns och det är någonting som jag tycker är så otroligt roligt. Det här är ett område där man verkligen samverkan är verkligen genomgripande och det finns ett sådant engagemang från alla samhällsaktörer. Och det gör ju att det ger mig extra kraft att gå till jobbet också varje dag och försöka lägga in en växel till för att verkligen förverkliga Agenda 2030. Så stort tack för att ni kom hit och för att jag fick komma hit och prata med er. Frågor. Det var därför också som jag ställde mig upp och skyndade på lite här. Vi har ju så mycket frågor. Jag vet att ni har också frågor. Jag börjar med några. Vi utvärderar ju ständigt er politiker som väljare och näringslivet hörs också. Nu tänker jag att du ska få vara med och utvärdera näringslivet här då. Vad tycker du om näringslivets arbete so far på det här området? Sköter de sig? Håller de ett bra tempo? Ja, men det skulle jag verkligen säga. Jag är ju mycket ute och reser och träffar företrädare för näringslivet från andra delar av världen och där kan jag säga att Sverige sticker ut och det ser man också i andra länder. Det är en konkurrensfördel redan idag, ganska kraftig skulle jag säga, att Sverige verkligen är uppmärksammat som ett land där vi lyfter hållbarhetsfrågorna och har det som en genomgripande del av vårt näringsliv. Det gäller ju, jag var i Hongkong och där ser man ju med stort intresse på svensk mat till exempel och exportmöjligheterna där är helt enorma just för att man har haft livsmedelsskandaler i Kina. Kinesisk mat har väldigt dåligt rykte och då söker man efter andra och då såklart Sverige med höga djurskyddsregler och låg antibiotikaanvändning är ett väldigt attraktivt land. Så att på område efter område ser vi att vi har kommit långt. Samtidigt så är det ju såklart skillnad. En del är föregångare och har gjort mer, andra kanske lite långsammare. Men det jag ser nu är ju att nu kommer ju den här breddutvecklingen. Mm. Att det verkligen är någonting som förenar alla aktörer, skulle jag säga. Och det tror jag att det är då att det verkligen kommer att bli verkstad och hända mycket. Mm. Du pratade själv om finansmarknaden, du är ju finansmarknadsminister. Det brukar sägas att när pengarna rör sig då händer det saker. Mm. Du hör och ser saker i finansbranschen. Absolut, det händer väldigt, väldigt mycket och det tror jag beror på överlevnadsinstinkt kanske man kan säga. Vi märker ju nu att investerare ändrar sina principer, man tar hänsyn till andra risker och man värderar på ett annat sätt än man gjorde tidigare. Kunderna börjar ställa krav och höra av sig och agerar också. Och man ser också att vi från politikens sida skärper upp och ställer mer och mer krav. Det är klart att när alla aktörer tillsammans jobbar mot en slutpunkt, då är det dumt att stå stilla och inte börja att förändras. Så att, det tror jag att de allra flesta ser. Att ska man tillgodose kundbehoven, ska man få investerare som vill gå in och ska man förhålla sig till de ekonomiska regler och de lagstiftningsregler som är på väg fram, då måste man faktiskt ställa om i hållbar riktning. Det har ju börjat visa sig på allvar, vi har pratat om det här under förmiddagen, att det här med hållbarhet verkligen är en god affär. Och det börjar man se i allt fler och fler bolag, allt fler exempel på det. När det gäller regeringens politik, du sa här att ni vill hellre ge morötter än boxningshandskar och sådär. Kommer det komma, behövs det tror du tvingande styrmedel för att skynda på den här utvecklingen? Ja, men jag tror att det kommer ju att det är ju en ambitiös agenda, så är det. Det är väldigt, väldigt mycket som ska göras och det är väldigt, väldigt kort tid som är kvar. Det gör ju att vi måste använda hela verktygslådan skulle jag säga. Och vi kommer ju att arbeta med ekonomiska styrmedel. Nu kommer ju en ny klimatlag till exempel som kommer att kräva varje regering ända fram till 2045 egentligen när vi ska vara klimatneutrala. Att leverera i takt med att, så att vi når de målen. Det gör att ingen regering kommer att kunna undvika att kunna smita från klimatnotan helt enkelt. De ekonomiska styrmedlen vet vi är centrala för att nå klimatmålen. Så det kommer hela tiden att komma
rättning av priset kan man säga på utsläpp. Och det är någonting som det är bara att förbereda sig på. Någonting annat kommer inte att kunna hända. Och även på internationell nivå ser vi hur land efter land nu börjar, region efter region börjar sätta pris på koldioxid. I år är det Kina till exempel som är för utsläppshandel. Men det är ett stort antal andra som jobbar i samma riktning och som är på väg framåt. Så att tro att man kan jobba på som förut tror jag är dumt och naivt. Utan nu är det dags att se att vi är i en ny värld och den världen kommer att förändra spelreglerna och förstår man inte det. Det är ju också på grund av teknikutvecklingen som går i en enorm takt. Vi har ju en transformation skulle jag säga på energimarknaderna som kommer också, jag är övertygad om, komma till transportmarknaderna. Och det gör ju att det som förut betraktades som dyrt idag är billigt. Det som betraktades som billigt idag börjar bli dyrt. Och det är klart att det kommer också att ha en väldigt stor påverkan på investeringsmöjligheter och vad som är lönsamma investeringar. Men det du säger i kortet är att om man inte hänger med på den här utvecklingen så kommer inte ni att tveka att ta fram de här boxningshandskarna. Nej, vi kommer ju också att jobba med lagstiftning. Ett exempel är ju kemikalieområdet där vi kommer ju att fortsätta att lagstifta mot de allra farligaste kemikalierna. Dels för att de hotar vår hälsa och gör att vi inte når målen, men också för att det gör det svårare att nå andra mål, till exempel om återvinning och återanvändning av material och resurser. Så självklart kommer vi också att jobba med lagstiftning och lagkrav. Den här lagen om hållbarhetsredovisning är ett exempel på där vi då säger att ja, men många har gått före och redan gjort det här. Nu är det dags för de som släntrar efter att också komma ikapp. Nu måste alla leverera. Så det blir en blandning av både morötter och piska där. Då ska vi se vad ni har för frågor till ministern. Där uppe hade vi en. Varsågod. Du får en mikrofon också. Vi försöker hålla frågorna och svaren ganska korta så hinner vi med några stycken. Jag tror att den är på. Det är bara att prata på så brukar det lösa sig. Barnperspektivet handlar om, vi sätter på den där micken till nästa person också. Varsågod Bär. Ja, nej, men barnperspektivet är ju såklart helt centralt. Nu pratar vi ju om en agenda som ska liksom börja gälla för nästa generation och för framtiden. Även svenska företag faktiskt fått se och känna av. Stora skogsbolag som har samverkat internationellt och där deras partners har använt barnarbete till exempel. Det är sånt som märks i den här världen som kostar förtroende och också kostar ekonomiskt. Så att ska vi helt till exempel från statliga företagen att lyckas att leverera, då måste vi såklart ta in de perspektiven. Annars så kommer vi att misslyckas som ägare. Mm. Fler frågor? Vi har en där också. Vi skickar vidare en mikrofon lite snabbt. Tack så mycket, Eva Blixt, att jag jobbar för svensk stålindustri. Det här med morot och piska. Jag tänker, svensk stålindustri har sagt att vi ska producera stål utan att släppa ut någon kol. Och det gör vi för att vi ska inte ha någon CO2-utsläpp. Vi kan också göra bränsleceller och köra med vätgas. Det betyder att vi behöver väldigt mycket mer vätgas. Vi behöver väldigt mycket mer el. Och den där konsekvensanalysen behöver man också göra från politiskt håll. Om vi säger att vi ska i samhället noll CO2-utsläpp. Vi kan göra investeringar, vi kan utveckla. Men samhället behöver också satsa på forskning och utveckling. Hur fångar man solenergi ner i vätgas? Var ska vi göra elektrolysen? Det tror jag är ett ganska viktigt styrmedel att fundera på hela infrastrukturen. Tack. Det håller jag med om i allra högsta grad. Och jag tror ju, som jag sa, så är ju energimarknaden inne i en global transformation och det kommer att märkas i allra högsta grad i hela världen men också i Sverige. Och nu, vi har ju en hög ambitionsnivå när det gäller till exempel bygga ut den förnybara energin. Och vi har ju också nu en överenskommelse i Sveriges riksdag, en väldigt bred överenskommelse som ju ger en långsiktighet. Att nu är det 100% förnybart som gäller, det är det som är målet. Det kommer ju ställa krav på att vi också ställer om till exempel infrastrukturen, att vi ser till så att det finns överföringskapacitet. Vi är ju också, apropå morötter, enormt starka morötter skulle jag säga till småskalig produktion, vilket ju också kommer att förändra energisystemet. Jag är övertygad om att det kommer att göra energiförsörjningen starkare snarare än svagare i framtiden. Men sen vill jag, så att, absolut, det är ju såklart otroligt viktigt och att använda el är ju ofta ett väldigt bra sätt att minska användningen av fossila bränslen både i transportsektorn och även i industrin.
Sen tror jag att det här är, jag är verkligen glad över att stålindustrin arbetar långsiktigt och man ser var man behöver hamna i framtiden. Ni omfattas ju av EUs handelssystem för koldioxidutsläpp och det är ju någonting som vi också från svensk regeringen tycker på väldigt hårt för att man ska öka ambitionerna och att vi också behöver ett högre pris helt enkelt. Nu har vi också gått in med utsläppsbromsen där vi också köper upp utsläppsrätter och annullerar dem för att just se till så att vi trycker på EU-system så att det levererar ännu mer. Och det kommer också göra det mer lönsamt för de företagen som går före och minskar sina koldioxidutsläpp i framtiden. Så att, jag tycker att det är väldigt klokt och framsynt att ha de här långsiktiga målen. Och jag hoppas också där att vi kan samverka för att uppnå dem. Du Per, avslutningsvis, rubriken på ditt anförande var hur politiken kan stötta näringslivets arbete och det har du berättat lite om. Om vi vänder på den frågan till sist, vad skulle du önska, hur kan näringslivet stötta ditt jobb? Jag blir ju överlycklig när jag ser debattartiklar i svenska medier där man från näringslivet säger att vi är inte emot de initiativ som tas. Tvärtom, vi vill ha mer initiativ. Vi vill att ni gör ännu mera. Vi vill ha mer tvingande lagstiftning. Till exempel, ja, det är ju, finns ju sådana exempel också. Och det är ju, jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt. Det finns ju idag nätverk av företag som verkligen har förstått vart vi är på väg och inser att bästa sättet att lyckas är att driva på utvecklingen snarare än att sätta klackarna i backen och försöka att hålla emot. När världen förändras så är det ofta en extremt dålig strategi och de som brukar använda den strategin att hålla emot brukar misslyckas fatalt. Då är det lika bra att istället kasta sig all in och driva på utvecklingen. Och det ser jag nu fler och fler företag som gör och det är någonting som jag verkligen välkomnar. Och där tror jag verkligen att vi kan ha en gemensam hög ambitionsnivå framåt. Vilket återknyter till din lilla kritik här av vår hashtag mycket riktigt. Det är ju mot 2030, men det är väl ingen här som är mot 2030. Nej, vi borde haft hashtaggen för 2030, men nu byter vi inte mitt i. Men vi tackar dig Per Bolund för att du kom hit idag. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi få träffa ännu en väldigt spännande person på det här området. Han som kommer nu, han har för ett bra tag sedan varit vd och ordförande för Electrolux lite längre ner här på gatan faktiskt. Han har varit ordförande i Ericsson under lång tid. Han var med och räddade Ericsson med en stor nyemission. Han har också varit ordförande i Svenskt Näringsliv och han har nu senast då 9 år som ordförande på jätten Unilever. Där hållbarhetsarbetet ju har blivit globalt känt och som en förebild för många andra bolag. Välkommen upp på scenen Michael Treskow. Tackar. Välkommen hit Michael, roligt att ha dig här. Vi ska prata förstås om det ni har gjort på Unilever och det de fortfarande gör där och sen i bredare bemärkelse också det du har varit med om och sett i svenskt näringsliv under dina många år. Om vi börjar med Unilever som ju har blivit en global gigant, en stor förebild på hållbarhetsområdet. Ni gjorde ganska mycket, ni kombinerade tillväxt med hållbarhets, väldigt tuffa hållbarhetsmål och ni har gjort ett väldigt stort, ganska kontroversiellt jobb. Får man ändå säga, du och vd Paul Polman där. Vi ska gå in lite grann på exakt vad ni har gjort, men hur kommer det sig att ni startade det här ganska ambitiösa och lite kontroversiella arbetet? Ja, vi startade väl det för 120 år sedan. Okay. Så att, men då kunde man inte stava till ordet hållbarhet. Och jag tror... Jag har ju varit ett långt liv i näringslivet och det har ju hettat olika saker i olika, allt från ergonomi, miljö, kvalitet och så vidare. Och nu är det hållbarhet. Jag tror också där man ska vara lite försiktig med orden, för om du går ut på gatan och frågar vem som, vad betyder hållbarhet, så får du nog ett ganska virrigt blick tillbaka på det. Och jag tror någonstans, vad som hjälper mig i detta, det är egentligen att tänka på det sättet att jag vill inte lämna efter mig några spår av miljöpåverkan eller social påverkan. Det är för mig hållbarhet. Om man tänker då hur Unilever-arbetet började, och det var lite spännande, det som jag fastnade för mest när de frågade om jag ville börja där 2007, det var faktiskt deras tagline som sa doing well by doing good. Och då hade ingenting formulerats i någonting, utan egentligen var det att detta
var en rörelse sen grundarna. Och det är därför jag tror att alla som funderar på vad man ska starta och hur att göra, fundera på om det finns någon av grundarna eller bak i historien som faktiskt drev frågan. För det är mycket lättare att referera till den än att komma hem och säga nu ska vi börja med hållbarhet. För då är det ju, nu har chefen varit på kurs igen. Ja, just det. Men det där är någonting som ofta har funnits och det finns ju säkert i flera bolag. Det ni gjorde rent konkret var att ni sa att nu ska vi dubblera vår omsättning på 10 år samtidigt som vi halverar vår miljöpåverkan. Ja, det intressanta var liksom att när vi fick in en ny vd, och en ny vd börjar ju alltid titta igenom och liksom, hur kan jag dubbla verksamheten? Det gör man alltid. Ja, det gör man alltid med någon automatik för att man vill ha tillväxt. Och då sa jag, aha, nu ska vi dubbla verksamheten. Och när man börjar liksom då kommunicera detta in och hur ska vi göra det, då ställde sig Unilever, 175 000 människor ställde sig i ställning och sa, vänta lite. För det betyder ju då, om vi bara tar, vad skulle det betyda att dubbla verksamheten? Ta bara Sverige, om jag kommer ihåg siffrorna rätt, så levererar den svenska verksamheten ungefär 500 miljoner förpackningar om året. Och Sverige är ungefär 1% av Unilever. Det blir ett stort fotavtryck. Det blir ganska många förpackningar som ska transporteras, som ska flyttas in i hyllor och så vidare, som ska produceras. Det vill säga då var det, ja det är väl bra, men vi kan inte göra det på det sättet vi alltid har gjort. Och då började man liksom titta på historien, då började man titta på allt som man har gjort under åren och kommit fram till, ja visst, vi kan göra det, men vi har faktiskt, vi vet också sett att vi kan göra det med att minska påverkan på miljön. Och det var så det arbetet började. För då blev det, när tanken var vi gör både och, då blev det en enorm energi i bolaget. För då ställde man upp, då ville man jättegärna vara med. Och sen började struktureringsarbetet att dela upp det med våra produkter och hela värdekedjan och så vidare. Och fann att det var inga orimliga mål att säga dubbla verksamheten och samtidigt halvera den absoluta påverkan på miljön. Så. Sen har detta byggts på med medborgerliga rättigheter och ett antal andra saker, så att det har blivit ännu mer heltäckande. Men det började i toppen. Ja, är det ja. Bra att det gör det? Det pratas ju ofta om bottom up eller top down. Det här började i toppen och det fanns en tydlig signal. Jo, men jag tror att man måste alltid börja i toppen. Man måste börja med att tala om vad är syftet med vår verksamhet? Vad är meningen med vår verksamhet? Och ofta så är det lite luddigt, för å ena sidan så ska man tjäna pengar och å andra sidan ska man tillfredsställa kunder och så vidare. Men det tycker inte jag, det är inte meningen med företagandet. Ja, det blir konsekvenserna, och naturligtvis ska man göra det väl. Då blir det både pengar och skattepengar och ersättningar till anställda och fler anställda. Men man måste börja med vad är meningen med vår verksamhet? Och vad kom ni fram till på den frågan? Ja, meningen med vår verksamhet var ju ganska tydligt att göra ett bättre liv för människor. Både inom hälsa och ha det rent hemma och se lite vackrare ut och må bättre. Och göra det för, säg de 2 miljarder människor som varje dag är i kontakt med Unilever. Och vill kanske ha 1 miljard till som gör det. För att få den där liksom då tillväxten också. Och sen måste man ner då konkret och sätta mål. Vi satte 60-tal mål om allt från minskad vattenförbrukning för avfall, för växthusgas och så vidare. Men i hela värdekedjan. Vi sa inte det liksom att vi gör bara det hemma. Utan vi gör det i hela värdekedjan. När du duschar och när du äter och så vidare. Vad var det för verktyg som konkret fungerade? Ja, det var att strukturera det. Att få det en ordentlig struktur i allt vi gjorde. Och rulla ut det överallt. Det vill säga varje verksamhet i de 190 länderna fick göra sin egen. Och sedan med de här målen
nedbrutna och så vidare. Så att alla blir inblandade. Jag tror inte det är någon av de 175 000 medarbetarna som inte blir inblandad. Nu förra våren så avgick du som ordförande, men arbetet fortsätter såklart. Hur långt har ni kommit på den här resan? Ja, ska jag säga, är man i början på början eller mitten på början eller någonting? Eller kan jag säga, vissa saker har gått hyfsat fort. Det vill säga till exempel att sourca råvaror är väl 50% nu hållbart. Allt från palmolja till te och vad det nu är för någonting. När det gäller avfall från egna enheter så är det noll avfall idag. Det vill säga, och surprise, surprise, där tjänade man $200 miljoner på att göra det också. Så att bara för att visa att det här är inte något som kostar nödvändigtvis. Det kan kosta att investera vid tillfälle, men totalt sett är det lönsamt. Och därför har jag alltid svårt för den här resonemangen. Ska man inte välja mellan planeten och människorna eller företaget och lönsamheten? Nej, du kan göra båda. Vi kommer tillbaka till det här med både och. Det är ju ständigt uppe i den här diskussionen. Jag tänker bara att vi ska nämna palmoljan. När man läser på om det här så hamnar ju palmoljan ofta i media för att palmolja då kanske inte är den mest klimattrevliga varan som finns. Men ni har sagt att ni inte vill bojkotta palmoljan utan istället... Jo, nej, det är fel. Det är den mest, ska vi säga, för syftet är det den mest hållbara produkten som finns. Men den är inte hållbar hur den planteras och produceras genom att vissa länder väljer då att bränna ner regnskog för att kunna plantera palmolja eller palmträd. Vi köper inte palmolja, eller vi, de köper inte palmolja från sådana leverantörer. Och idag så har det kommit så långt att man kan spåra palmoljan, det vill säga om du leverera palmolja så kan jag se huruvida du är en hållbar leverantör eller inte. Och om du inte är det så köper jag inte från dig. Så det var ett sätt att lösa det här på. Ni gjorde ju också en annan väldigt uppmärksammad sak. Det slutade med kvartalsrapporter. Ja, det hade inte med det att göra. Nej. Det var en helt annat syfte, nämligen att ge totala finansiell information eller balansräkning och resultaträkning per kvartal skapar liksom mer ståhej än vad det är värt för ett företag som Unilever. Beroende på det är ganska stabilt över kvartalen. Säljer man kärnkraftverk så kanske man har en annan situation. Men för oss var det liksom onödigt att skapa ståhejet och förklara för 175 000 medarbetare att resultatet var ganska dåligt men kursen gick upp eller tvärtom. Och på grund av det var ju andra i marknaden som tog bett på vad du skulle säga. Och då sa vi att det där skapar för mycket jobb att försöka rätta till och vi tappar tempo och vi tappar fokus på långsiktigheten. Och då sa vi att vi ger finansiell rapport 2 gånger om året men vi kommunicerar lika mycket i mellankvartalen. Men vi pratar om andra saker. Det här har ju H&M gjort också här på hemmaplan. Det är ändå ett ganska stort steg fortfarande och ni fick ju jättemycket beröm men ni fick också massor av kritik. Ja, kritik fick vi kanske, men det var liksom ingen av... Jag var ju själv lite sådär osäker. Det är nog en av de få tillfällena i styrelsearbetet som man lite har 2 läger. Av de som trodde och de som inte trodde. Och framförallt de Amerika påverkade trodde inte. Men till slut så kom vi i alla fall överens om att ja, nu kör vi detta och vi reserverar oss inte utan liksom, var ändå en majoritet. Men det var liksom inget röstande eller så. Och så blev det liksom ingen reaktion. Och i efterhand så blev ganska tidigt övertygad att detta var rätt. Men många som inte var det kom ändå tillbaka på slutet och sa liksom, ja det trodde vi faktiskt inte att det skulle gå så lätt. Så nu i efterhand tänker du, varför gjorde jag inte detta i Ericsson också? Ja, Ericsson. Ja, jag vet inte om det hade gått bättre för Ericsson på grund av det, om det är det du tänker. Men jag tror att varje företag måste fundera på med sina ägare.
vad är det för information och när vill de ha den? Och Ericsson kanske är lite annorlunda på grund av att de säljer ju stora kontrakt och så vidare, och de varierar kanske över kvartalen. Så att, men jag tror många ska ta sig en funderare. För det är, man tappar lite långsiktigheten och man tappar lite tempo vid varje sånt tillfälle. Du har varit med länge i svensk näringsliv och svensk industri. Vad säger du om hållbarhetsarbetet har alltid funnits, säger du? Vad tycker du, hur tycker du att de svenska bolagen sköter sig på det här planet? Ser du någon förändring den senaste tiden? Ja, eller jag tycker ju svenska företag har alltid legat framme när det gäller de här, ska vi säga, skadliga frågorna för dess omgivning. Allt från kvalitet till miljö till ergonomi och vad det nu är. Jag tror att själva det här stora greppet på hållbarhet har väl kommit lite senare. Men jag tycker nog många företag gör ett jättejobb på olika sätt. Och senast så vad Scania gjorde, jag har sett liksom vad Electrolux var själv med om, vad gjorde med så kallade gröna produkter och så vidare. Så det görs väldigt mycket, men mer i det tysta än tvunget att gå ut och slå på trumman. För man är liksom alltid rädd för det här att jaha, att nu skryter du om hållbarhetsarbetet, det ska vi nog rätta till. Då kommer journalisterna. Ja, just det, då kommer du och dina kompisar. Ja, så är det. Och det var ju lite intressant första gången när vi faktiskt gick ut, ska vi säga, officiellt eller utanför företaget och berättade om och resultatet. För det gör vi en gång om året, berätta vad vi har uppnått. Då, och detta gjordes då i en 48 timmar sån här videolabb. Och då var vi ganska nervösa liksom att nu kommer vi få på pälsen. Varför har ni inte gjort det? Varför har ni inte gjort det? Och så vidare kan man inte göra. Men det intressanta var nästan ingen sån, utan hela tiden hjälp, hjälp, hjälp. Inspel, idéer, tankar, inspiration. Så det kan jag också rekommendera. Var inte så rädda. Gå ut och prata. Man behöver ju inte ha lösning på allting. Man behöver inte alltid exakt svara på allt som journalisterna frågar. Man kan be att få återkomma. Nej, jag tycker man ska svara på allt. Men man behöver ju inte, liksom, om man inte vet ska man inte svara. Ska man inte säga att man vet. Nej, det tycker jag är en bra princip. Du, det här med balansen som vi var inne på. Det är ju många som säger att nej, men hållbara kan vi inte vara för att vi ska tjäna pengar här. Nu hårdrar jag det lite grann. Och det håller ju inte du med om. Hur ska man, finns det någon sån där tanke som man kan lägga i sitt huvud så att man verkligen på allvar begriper att det här med hållbarhet och lönsamhet går ju naturligtvis hand i hand? Vi tog ju det steg här att när vi hade gjort det här arbetet ett par omgångar och något år, så insåg vi att detta var faktiskt vår affärsmodell. Och om du kan göra liksom hållbarheten till en affärsmodell, nämligen detta är sättet att lönsamt växa eller lönsamt serva kunder, då har du ju faktiskt ett svar på frågan. Men då måste du liksom känna dig så trygg och ha gjort ett sånt arbete att du känner att detta är faktiskt en affärsmodell och inte en aktivitet. Aktivitet har alltid en risk att bli strukna vid något tillfälle. Men en affärsmodell, att ändra det är ett jättestort jobb. Detta är Unilevers affärsmodell, och det liksom, när du ställer då frågan, går ut till någon och frågar liksom, går du att tjäna pengar på det här, så kommer de se ut som en fågelholk. För de fattar inte frågan. De fattar faktiskt inte frågan. Vi har varit inne på det här under förmiddagen, hur det verkligen ska bli en del av affärsmodellen. Annars blir det precis som du säger, att det blir en liten aktivitet vid sidan om, och så kanske man skär in på det när det ska sparas. Ska vi se vad ni har för frågor till Maike? Varsågod, du ska få en mikrofon också. Där. Hej, jag heter Pelle Seman och är vatten- och miljökonsult. Min kära dotter var fabrikschef på fabriken nere i Helsingborg, men det var ungefär 10 år sedan. Då fanns inga ekologiska produkter där. Jag vet inte, har man, det fodrar lite att ändra linjen, man måste ju rensa linjen för att bli av med de andra produkterna. Har man möjligen kommit på det nu?
Ja, att ekologiska, eller vi kallar det inte tvunget ekologiska, vi kallar det hållbara produkter. Som är ju lite annorlunda än det. Vilket varje produkt ställs inför faktiskt kravet att bli hållbar. Sen kanske man inte blir 100% hållbar. Men allt från varje glass till varje senap till varje tvättmedel har hela tiden krav på sig att vid nästa produkt som kommer ska det vara påvisbart att den har mindre påverkan på miljön, alltså är mer hållbar än dess föregångare. Sen blir det ju inte den här revolutionen att nu ska vi ändra allting, utan man tar det ju ändå i någon ordning, och man tar många gånger de som kanske är de största klimatbovarna. Börjar man tidigt med. Lite steg för steg, tänk. Ja, ja. Vi hade en fråga här också, Johan. Du ska få en mic också. Vi kan skicka ner den. Det är jättebra. Ni langar på. Ja, vad bra. Tack så jättebra för en, tack så mycket för en jätteintressant diskussion. Michael, det är alltid intressant att höra din historiska analys. Du har ju lång erfarenhet. Vi har pratat mycket här om samverkan. Per Bolund tog upp samverkansmodell. Om du tittar på det arbete som Unilever gör, om vi tittar framåt på de här lite storskaliga förändringarna vi behöver se, hur viktigt är det med en närmare samverkan mellan näringsliv och politik? Och vad saknar du där idag som du tror skulle vara viktigt för näringslivet för att faktiskt kunna öka tempot, kan man säga, i omställningsarbetet? Vad saknas inom politiken? Eller säg som så, jag tror ju på samverkan på alla håll och kanter. För man sitter inte på svaren själv. Allt från NGOs till andra företag till delar av samhället. Politiken är lite lurigare på grund av att politiken går ju lite, Per tyckte det väl, men det är ju inte alltid att politiken går så här, utan det blir väldigt mycket förändringar. Men jag tror vad politiken kan göra, det är ju egentligen stötta. Jag tror att företagen måste nog faktiskt gå i bräschen och göra det. De kan inte sitta och vänta på politiken. Sen kan politiken stötta och undanröja hinder. Men jag tror inte man ska förlita sig på att politiken kommer fram och säger jag gör så här. Utan det måste nog var och en göra. Sen får politiken hoppa på eller hoppa av när det passar dem bäst. Jag tror man ska bara akta sig att tro att det är de som kommer liksom hjälpa en. De kan stötta upp väldigt mycket och ha bra ambitioner. Och jag tycker liksom hela det här med de 17 hållbarhetsmålen, det kan man ju säga, det är ju lite i slutändan politiken som har satt dem på plats. Och det tror jag är jättebra. För där finns det intressanta med dem är, där finns någonting för alla. Man måste liksom inte förhålla sig till alla, utan man kan säga att nummer 16 passar mig. Eller 14 och 13. Och, men näringslivet ska gå före, säger du. Och så kan man se det som ett tåg där politiken hoppar på och lite hoppar av. Ja, ja. Och, då tänker och inte bli allt för besviken när de hoppar av för att de har kanske någon, eller det blir en annan agenda. Samtidigt tror jag ju att det som Per var inne på här och målen och 2030, jag tror det finns liksom en genuin långsiktig. Men medlen är ju de som ändras, och vi är ju mer beroende av medlen än av just de här bombastiska uttalandena. Apropå hoppa på och hoppa av då, så tänker man på det som har hänt på andra sidan Atlanten med Trump, som ju har hittills hoppat av eller hoppat, ja, hoppat på. Av, kan vi säga. Ja. Ja. För just det här tåget. Även om man ska inte bry sig för mycket då i näringslivet, säger du, hur ska man förhålla sig till det? För det är klart att det blir ändå ett slags stopp i de processerna vi pratar om. Ja, jag tror liksom alla sådana här saker får ju en symbolisk antingen accelerator eller stoppande effekt. Och i det här fallet så blir det ju en stoppande effekt på vissa saker. Och därför måste ju företagen liksom återigen säga ja, de gör vad de kan. Men vi måste göra det vi tror på. För om du hela tiden funderar på vad Marie Le Pen eller Trump eller Angela Merkel ska göra, då kommer du bli så förvirrad. För att du får så väldigt många olika inspel. Utan du ska göra det du tror
Hur kan jag serva dig som kund, konsument, bäst? Och hur kan jag göra det på ett hållbart sätt och därmed också skapa resurser för att fortsätta och utveckla och ge utdelning till mina ägare och så vidare. Jag tror det sitter inte och väntar på lagstiftning eller inte lagstiftning, utan kör så det ryker. Kör på och visa det djärva ledarskapet som vi har pratat om. Michael, du återkommer alldeles strax här i panelen, så då tar vi ytterligare lite frågor. Men så länge tackar vi dig stort och varmt för att du var med idag. Tack så mycket. Tack. Michael. Ja, som sagt, vi har två punkter kvar här idag. Michael återkommer i panelen, det gör också Johan som ni har träffat och Lena. Och panelen får också ett nytillskott i form av Emma Ire som är hållbarhetschef på Mannheim Swartling. Och de fyra ska få ta emot era inspel faktiskt. Så att nu ska vi göra så här att ni sitter här lite, kanske bredvid lite kompisar. Egentligen borde ni byta lite plats så ni pratar med lite nya människor. Men ni får helt organisera detta själva. För nu ger jag er... 12 minuter så får ni snacka ihop er lite, 3, 4, 5 personer i en grupp, och då är huvudfrågan då precis det vi har diskuterat här idag. Vad är det som krävs och kanske också vad är det som står i vägen för att hållbarhet och klimat ska bli en del av affären på allvar? Så vad är det som krävs och vad är det då som saknas eller står i vägen? Ni får prata lite grann med varandra under 10-12 minuter och sen tänker jag att ni har en del inspel och frågor och tankar som vi skickar direkt upp på scenen med de här fyra. Sätt igång och snacka lite så återkommer vi härifrån om en 10-12 minuter.